Hello. Vi ska, ja, vi står här ute och du gör något, jag vet inte. Ja, jag håller på. Ja, du håller på. Det var ju så här att jag började typ där och sätta potatis. Ja. Men orken tog slut och sen blev en massa möten och allt sånt där. Så att det blev aldrig klart, så jag tänkte nu fortsätter jag. Men på riktigt, jag har absolut ingen ork. De senaste tre dygnen har jag sovt typ, vad blir det? 8 timmar på 3 dygn, så jag är jättetrött. Men jag tänkte jag improviserar då, för jag vill få det här klart, så att jag pålar potatisarna den sista biten istället för att gräva. Man klarar saker ändå även fast man är trött, känner jag. Så jag gör det. Okej, jag satte mig här på gräset. Alltså idag är det första dagen på typ, alltså typ en vecka som det är typ varmt. Alltså det har varit skitkallt. Alltså jag tycker, alltså det är så sad. Alltså det ska vara sommar och det är fett kallt. Men nu är det lite varmt i alla fall, så då kan man ju passa på. Men så här. Jag har börjat känna pollen jättemycket. Alltså jag snuvar jättemycket. Jag blir täppt i näsan sen 24, så jag har inte behövt ta nässpray på typ så här fett länge. Och nu bara går jag och typ knarkar sönder. Okej, nej, men alltså jag måste ju ta det lite då och då liksom. Och sen, nej, jag mår bara dåligt. Alltså jag är som sagt jätteallergisk mot pollen, så jag märker av det jättesnabbt. Och så det är därför jag låter lite förkyld, så att för det är typ pollen. Det är som värst i typ juni, så att jag är lite orolig att det kommer bli ännu värre. Men förhoppas inte det. Jag också förhoppas att det inte kommer några äckliga kryp. Men ja, vi, för er som inte vet det, för er som har sett skolvideon, så vet ni att vi skulle på en till så här sipp. Alltså jag vet inte vad det är, alltså vad det står för, men det är så att man pratar och sen har vi hub så här via videogrej, Simon, så att man ser dem via någon kamera som de har. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting, men ja. Och så snackar man bara, och som, alltså jag vet ju redan i förväg om vi är där och pratar om det, att jag inte går i skolan. Och vi, alltså jag fattar inte liknande vad de där mötena är liksom till för att de, vi kommer aldrig fram till något. Det är bara samma grej varje gång, att vi, jag kom dit och så känner jag att jag bara blir såhär, ja men typ såhär klagad på. Alltså de fattar inte, alltså vad som är problemet egentligen. Och alltså, kan inte jag förklara saker heller, så det blir 1000 gånger värre än vad det skulle varit om jag bara kunde förklara saker. Så det här är jättekomplicerat. Men imorgon för mig, i alla fall, jag vet inte när ni ser den här videon, men för mig imorgon i alla fall, så ska jag till skolan, alltså ganska sent, för jag måste tömma mitt skåp, för att jag kan ju inte ha mina saker i mitt skåp över sommarlov. Alltså det fattar jag som helst liksom. Jag måste ju tömma skåpet. Så jag ska fara dit, alltså jag ska vara där liksom lite senare, så att jag inte möter massa personer, för jag vill inte komma så här. Jag har inte varit på skolan på typ så här, men fett länge, och så kommer jag dit och bara hej, jag ska ta mitt skåp. Det är ju lite cringe, ska jag känna. Så att de var snälla så jag fick komma dit lite senare. Men hej hej. Hej. Jag måste vila lite. Visst är det varmt? Ja, det är helt sjukt. Det bränns, känn. Ja, det blir jättevarmt. Men jag går hem med täckjacka ändå. Därför jag vill inte få jord på mitt skinn. Så jag känner att jag borde ta den svarare jackan. Men då vill jag inte lorta ner den. Så det är liksom så här moment 22 där, känner jag. Men jag pratade lite om sippen, du vet. Hur jag känner att då, när vi kom dit. Alltså jag fattar inte vad poängen med dem där är. För vi kom aldrig fram till någonting. Jag bara samma sak att jag kom dit. Men inte som ett däckor djur. Ja, och så det går aldrig framåt. Och så känner jag att de sitter och klagar på mig. Och bara, lösningen är inte att du är hemma. Man bara, nej, men lösningen är inte att jag går till skolan heller. För jag kommer inte orka. Men de som alltså har såna hjärnor som oss tänker ju inte så mycket känslomässigt på saker och ting, utan mer praktiskt. Vi vill ha en lösning på problemet, och att då sitta bara och snacka om hur alla känner kring problemet, det är bara slöseri med tiden, alltså. Ja, jag tror också det. Ja. Då kan de väl börja i så fall, om se det är på så praktiska lösningar. Ja, de, alltså sen jag har ju sagt saker som faktiskt kan hjälpa mig, det struntar de bara i. Nej, men det är så här att de vill poängtera en sak, känner jag. Att
Nej, vi har rätt och vi ska bevisa det. De har till och med hotat med två grejer. Att vi måste börja betala varje dag jag inte går i skolan. Och att de ska så här, flytta mig till en annan familj till hösten om det inte har blivit bättre. Det är för att se så att det inte är jag som orsakar att vi inte går i skolan. Så där är det ju en praktisk men lösning. Men för mig är det bara jobbigt att höra det. För du tror inte på mig, men jag vet ju att det inte är det som är problemet. Jag tror visst på dig. Men jag vill inte blanda in känslor i det heller. Jag vill se praktiskt på när, tänk om det skulle hjälpa dig. Då skiter jag i hur jag känner. Men jag vet ju att det inte kommer att hjälpa mig. Jag känner likadant faktiskt, om jag ska vara ärlig. Det skulle faktiskt bara göra det skulle bara förvärra det till 1000 gånger. För det skulle bli en förändring dessutom. Ja, då har jag dessutom stress och måste flytta någon helt annanstans. Jag vet inte vad det är. Mm. Jag känner inte de människorna. För jag hatar för det första att lära känna nya människor. Det skulle ta evigheter. Sant. Och sen skulle jag aldrig kunna lita på dem. Som jag litar på dig, för du är min mamma liksom. Och sen så skulle jag inte kunna... alltså, om jag skulle säga... Men det är väl lite det de menar. Att du litar för mycket på det och jag ställer upp för dig på mycket. Och låter dig må som du mår. De vill ha någon som kan tvinga du dig. Du har ju pushat mig jättemycket. Du frågar mig hela tiden. Ska du till skolan imorgon? Du borde testa. Och ibland har jag varit riktigt barsk. Alltså, hur gör du det här annars då? Men du klarar den inte ändå. Men det är ju det för att jag är din mamma. Då tänker de att du tänker att du inte behöver lyssna på mig. Men jag lyssnar på dig. Du är den enda jag lyssnar på. Men det du håller på att nämna. Det här att du har föreslagit saker. Det håller jag med om. Du har föreslagit, men kom hem till mig och läs med mig så att jag inte hamnar efter. Då säger de, nej, aldrig i livet. Det tänker inte vi ställa upp. Man ska ut ur huset när man går i skolan. Man kan inte läsa hemma. Och sen så fattar inte jag, alltså, varför har de inte gett mig alltså, läxor hem? Ja, jag har ju missat en du har ju bett om det. Och då till och med sagt till socialen att de ger mig inga läxor. Vad är det här? Ja, det ska vi kolla upp, säger ja. Men du får inga. Så det är som att de med flit vill att du ska hamna efter. Mm. Och det känner jag. Och då blir det bara värre. De fattar inte. De som inte har den diagnosen, de fattar inte att då blir det bara värre. Då blir man stressad. Men de använder ju det som lite ett vapen mot det. Nu är du gett efter, ska du inte tillbaka nu? Men finns inte orken så finns inte orken. Jag verkar inte och sen drar de hela tiden upp, men du har ju orkat förut. Man bara, ja, man spelar det för roll, då har ju orken tagit slut antagligen. Precis, och du orkar egentligen inte. Men nej, då pushade du dig och nu orkar du. Det är ens längre. Nej. Och det sjuka är att det drar ju ner allt. Det drar inte bara ner din skolgång, det drar ner ditt privatliv. Mm. Och då säger de så här att vad gör du istället då så att du inte orkar skolan? The thing is, du gör ingenting jag istället. Jag bara sitter och ruttnar bort. Du orkar ingenting för att pressen från skolan drar ner dig så enormt. Så för dig är det som att du går i skolan. Du är jättestressad och ja, men trött. Och så, jag kan sova, alltså sömnen... Det är att jag kan sova på riktigt typ 10 timmar. Och jag vaknar ändå svintrött. Ja. Så en vanlig människa kan ju typ säga att de somnar typ 12. Då går de upp 6 och bara wow, nu är det en ny dag. Exakt. Jag skulle aldrig vara så här utvilad och pigg efter 6 timmar. Nej, men det hör ju till ungdomen också. Man behöver mer sömn. Ja, men så är det ju hypermobilitet också. Det är sant. Du sover inte när du sover liksom. Nej. Och så vaknar typ 30 000 gånger på en natt. Det känner jag också. De säger att vi ska släppa in hjälp i våra liv. Mm. Då säger vi, ja, boka bara inte in för många saker varje vecka. Och nu 2 veckor. Ja. Då har jag tandläkare och skolios uppföljning hos sjukgymnasten. På samma dag. Ja. Sen 2 dagar efter så är det... Möte med han, va? Ja, och sen typ och 4 dagar efter så är det BUP. Jag vet inte om det är den ordningen, men det är allting igen nu på samma gång. Alltså så de här 3-4 stora sakerna är på samma vecka. Och de är skitsura för att vi inte for på det inbokade BUP-mötet förra gången. Men det var för att det var för mycket inbokat samma vecka. Då orkade du inte det. För det var ju mitten eller slutet av alla de grejerna. Och det är en stor sak. Du fattar inte mycket. Så nu gör de likadant igen. Jag känner, nej. De lyssnar inte. De fattar inte mycket energi att ha på att gå på ett möte. Ja. Alltså bara gå på kommun. Det är inte bara som att gå på möte. Utan kvällen innan så stressar man sönder. Mm. Man sover typ inte någonting. Sen är man sur också efteråt. Så då får man typ 2 dagar helt bortslösade. Ja, jag tycker det är så korkat att de inte gjorde som de gjorde med mig. Att någon får komma hem till dig och läsa med dig. För att då skulle all den här energislukar saken med att faktiskt göra sig i ordning och gå ut försvinna. Så då skulle du kunna fokusera på skolan. Arbetet liksom. Men nej, då ska de vara störst och sätta ner foten. Det är vi som bestämmer här. Och då känner jag, nej, det är fel. Det här är en individ vi pratar om. Och man ska se vad som är bäst till henne och hennes utbildning. Och när liksom. Jag väl har varit i skolan, så jag lär mig ingenting. Jag fattar inte. Det är för inte. Du är för trött när du väl kommer dit. Ja, men ja, och sen här hemma när jag har väl haft typ läxor. Inte för att vi har haft så mycket läxor så.
Men då jag fattar ändå mycket bättre här hemma, så jag kan förstå grejer då. Ja, precis. Men det bryr de sig inte om, utan det är bara de ska poängtera vissa saker. Så jag känner ju särskola. Det är därför vi vill flytta också. Nej, de säger ju Izzy orkar inte flytta. Det är inte bra för henne. Hon måste fokusera på skolan just nu. Okej, men att flytta till en helt annan familj med nya medlemmar, det anser de att hon orkar. Ja, exakt. Plus att om du då flyttar typ till Norrköping får du ju särskola. Och då blir det lättare, så jag fattar. Och där är alla barn tänker. Inte som de är här. Nu lät det där jättefel, men alltså jag menar liksom att där har de... att de är lika mer lika dig, ja, har samma exakt. Problem, så att ja. De runt omkring förstår. Ja. Ja. Det lät taskigt, men det var inte menat. Nej. Ja, men alltså jag borde porra ner de där potatisarna, klart. Du kan ju berätta lite om en massa filmer vi faktiskt tittade på våran hårddisk igår. Mm. Okej, filmerna hon pratar om, det är så här gamla filmer på mig och typ våran familj. Vissa är lite så här sorgliga, för vissa är mormor med på, men det finns filmer där bara jag är med på. Alltså jag minns vissa av de där filmerna, alltså till och med när vi filmade dem. Alltså jag minns typ alltså så tydligt, och jag blir glad när jag ser så gamla minnen, för att då tänker jag tillbaka och bara, åh, vi har haft det bra. Nej, men oj, det där lät så sad nu. Nej, men alltså jag menar typ att alltså, alla såg så pigga ut på de där filmerna, och speciellt morfar och annars, hon har förändrat så mycket på 10 år. Och ni kan tycka att jag borde bli ledsen av att se det, men jag blir inte det av den anledningen. Alltså, jag är jätteledsen över att folk har dött och att man... Livet är inte lika lätt som det var för 10 år sedan, men det är någonting som gör att jag blir glad av att se gamla filmer. Alltså jag vet inte, men det finns jättemånga när jag står och sjunger, när jag hoppar i poolen med mina kompisar. Och så jag minns mina gamla kompisar när jag var från 4, alltså typ. Jag hade typ så här två grannar? En granne som hade 2 barn, som jag alltid var med. Alltså de var typ my best friends, alltså vi lekte varenda dag. Och alltså vi var verkligen så här kompisar, alltså vi... Wow. Och så hade jag så här en studsmatta som typ alla i hela grannskapet kom och studsade på. Så det var typ så här fett många på den samtidigt. Och så var det några som hade så här en pool som alla gick till och bara wow, alltså alla kände alla. Det var så här en liten by typ. Det var jättenice. Jag saknade den tiden så mycket. Alltså om jag fick, så skulle jag spola tillbaka till jag var 4 år. För att när jag var 4 år så var allting bara bra. Alltså jag hade inga problem så. Man gick bara i dagis och man... Livet var bara typ en lek och man hade så kul och... Nej. Men ja, så det är såna filmer. Vissa är ju lite typ... konstigt. Alltså nu när jag kollar på de där filmerna, då minns jag och tänker tillbaka på att jag sprang runt naken 24/7. Så jag vet inte vad det är, men jag kom hem från dagis och jag bara wow, och slängde av mig alla kläder och sprang runt där. Och till och med när vi hade främmande, alltså när vi hade så här gäster, jag gick runt naken. Man bara, va? Är du dum i huvudet eller? Alltså och sen när jag började bli typ så här 7, jag var inte 7, typ 6. Då bara nej, jag ska inte vara naken längre, så då började jag klä på mig. Men från typ så här, tills jag lärde mig gå, till typ 5-6, då var jag näck typ 24-7. Alltså, varför var man det när man var liten? Jag fattar inte. Alltså, barnkläder är så snygga. Alltså, det finns ju bara snygga kläder till de som är typ så här 4 år uppe. Sen blir det så här tråkiga grejer. Ja. Men jag får så mycket minnen när jag kollar på sån där video. Så... Det är roligt att jag minns ju verkligen vissa filmer där exakt. Men nu ska jag stiga upp härifrån, för det blir jättevarmt att sitta här. Så att, ja. Nu är typ jag som tar en paus. Man blir så trött, man måste böja sig ner liksom. Vet ni vad jag kom på? Alltså, man ber ofta sina tittare om hjälp, eller hur? Och nej, jag vet vad ni tror, att jag ska tjata på er. Men ni kan inte små gullungar, jag kan inte tjata på er. Utan jag tänkte så här, ni har bättre ögon än oss. När man filmar är man väldigt fokuserad på vad man filmar liksom, och inte vad man ser i bakgrunden. Eftersom vi har sett The Hatman och vissa andra YouTubers som har sett The Hatman har ju också sett övernaturliga saker i sitt hus liksom.
Så jag tänkte att det är just här ni kommer in nu. Ja, ni ska få hjälpa till. Jag har inte bollat den här idén med Issa än, men jag tror inte hon har så mycket emot det. Jag tänkte att vi gör liksom en house tour och nejd tour. Men vi säger inte så mycket, utan ni får hålla koll i bakgrunden medan vi filmar om ni märker något konstigt. Tycker ni det vore en bra idé? Det finns ju de som märker saker i tavlor, i möbler, ljud, tidsstämplar, skuggor som far förbi. Tänk om det är något sånt. Jag har börjat undra. Tänk om det är något föremål här som vi faktiskt egentligen borde göra oss av med. Tänk om Elva försvinner då. Hej. Hej. Vet du vad jag står och snackar om? Nej. Jag bollar en idé med kära tittarna här. Okay. Ska jag bolla med dig? Mm. Jag har ingen boll. Gör den då. Vi gör en house tour. Tänk dig. Picture this. Vi går runt i huset och här omkring. Säger ni inte så mycket. Men tittarna får hålla utkik om de ser något. De ser något? Ja, vi har fått besök av The Hatman. De andra som har fått besök av The Hatman har ofta haft något övernaturligt föremål eller något. Tänk om det finns och att om vi gör oss av med det så blir livet bättre. Ja, men tror du verkligen att den skulle visa sig på kamera? Nej, han är ju inte dum. Men man kan väl göra ett försök. Ja, vad tycker ni om den idén? Om en video, att ni håller koll. Mm. Ja, inte den här videon utan en annan. Jag känner att vi gav en massa idéer på andra videos i den här videon. Ja, det gjorde vi. Det är ju för sig bra. Då får man ju reda på vad ni tycker. Mm. Så vi gör väl att vi lägger in en sån där i-box där uppe som ni får klicka i. Vill ni se en sån video eller inte? Det är lite nice. Mm. Mm, vi säger så. Mm. Ja. Mm. Ja. Mm. Det är mitt rum nu. Det är fett stökigt, men... Alltså, jag mår så dåligt. Jag vill typ dö. Inte bokstavligen då, men alltså jag mår jättedåligt. Och man kan inte ens logga in. Eller vänta, kan man det nu? Jag får panik. Nej, man kan inte logga in på Star Stables sida. Hur de tänkte att man ska kunna lösa in koderna om man inte kan logga in? Och det bara kommer nya koder hela tiden och jag fattar inte. Man bara, vilka koder? Jag vet inte, okej. Okay. Ja. Nej, men jag tänker det där med att jag sa om att jag har massa gamla videos på mig när jag var liten. Jag kan klistra in några här nu som så här smakprov om ni vill ha en sån video så att här kommer det. Vad smakar den? Vanilj. Vanilj, okej. Okay. Ja, här är ju vitt. Hej, smakar inte chokladglass? Nej. Men vad tror du det hade varit om det var gult då? Då kanske det var en hund som man kissat på med. Jag vet inte, det var gult. Nej, det var inte gult. Jag säger bara om det skulle vara gult. Mm. Kan du berätta en saga för mig? Ja. Mm? Nu lyssnar jag. Ja, förlåt. Ingen fara. Det var en gång. Vi tar bara kul på kvällen. Ja, man har jättekul på kvällen. Det där var ju bra, så ni får tänka på om ni vill ha en hel video med sådana videos, så kan vi göra det. Så att, ja. Gör det, tack. Goodbye. Kan ni veta vad vi brukar säga, att vi suger på era avslut? Okej, jag vet att den här vloggen är slut, men ändå tar jag kameran och fortsätter. Jo, varför? För att jag vill visa hur kraftig naturen är. Titta, den här har redan börjat få små potatisar. Visst är det söt? Naturen kämpar och kämpar och kämpar trots problem. Den här har legat i en låda, liksom. Och ändå ska den föröka sig. Så my point is, never give up. Typ så känner jag. Vi ger inte upp. Oj, vad sandig den är. Och ja, jag har bytt kläder. För att jag... Det var så varmt så jag kunde mig inte. Men jag tänkte att vi ska göra ett bättre och nytt avslut. För att det blev bara så konstigt avslut. Det blev så här tvärt avslut. Då blev det bara konstigt. Men jag måste hitta... Okej, det kommer nog där så jag vill inte gå där. Ja, men hon vattnar i alla fall. Eller hon ska vattna. Potatislandet.
Så att har de där gått förbi, jag vill inte, det är så cringe att stå och filma när folk går förbi. Vår gata är verkligen typ så tre, eller vårt gata, huset vi bor i typ 3 centimeter ifrån stora vägen, så att säga. Så att, ja, det är ju jättekul. Hej. Okej, nu är det ju så här att jag planterade, Apollos vattnade, men Gud fick det ständigt att växa. Så visst är det här bra. Visst kommer vi ha potatis nu hela året. Kanske det, kanske. Ja, men ska vi göra ett nytt avslut eller? Det blev så dåligt. Det har du rätt. Jag menar, så det här blev ju en liten klagvideo, känner jag. Ja, men samtidigt en video när vi frågar om vad ni vill se på kanalen. Mindre klag förmodligen. Men så här är det just nu. Vi vill bara uppdata lite. Så ni ska inte tro att vi har gett upp, för det har vi inte. Men det är bara svårt. Ja, det är deppigt just nu. Mm. Men never give up. Eventually så ligger man där med en drink på beachen, säger de. Kanske. Men jag vill inte det. Men bo i Norrköping och du går särskola. Det vore drömmen liksom. Alltså särskola låter så allvarligt. Jag tycker det låter lugnt och fint, ja. Jag borde flytta mig, för nu är det mättat med vatten. Sprid kärlek. Absolut. Och vi syns. Men ja, vi ses i nästa video. Sprid kärlek. Ha det jättebra. Hej då. Bye.